Då säger vi hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Fjällstugande 44 i ordningen. Och idag har vi en mycket speciell gäst. Han började resan som alpinåkare och gjorde sen då övergången till skikross. Han är fartfantomen från Funäsdalen. Jag ger Viktor Arling Norberg. Hej. Välkommen. Kul att vara här. Hur mår du dessa dagar? Ja, men jag mår bra. Inte skidor längre. Men... Nej. Det är bra. Ja. Det är jättebra. Sist vi hörde dig var ju när du kommenterade världscupen i Arosa. Mm. Hur var det att sitta på den sidan av sporten? Ja, men det var kul och väldigt svårt. Det var skönt att ha med Björn som har gjort det där väldigt länge. Och liksom kunde peta mig i rätt riktning. Sådär. Men det var kul. Det var väldigt bra. Vi har två race kvar nu som vi ska kommentera. Så att, ja, jättekul. Kände du att när man väl kom in i det igen, känner du fortsatt att du är helt klar med att dra på dig dressen och cowboydämpa? Ja, verkligen. Jag tror också att hade jag gjort en cowboydämpning så hade det suttit tre diskar upp i månen. Ja, jag var lite nyfiken på det, för man vet ju, man har ju sett framförallt alpinåkare som har lagt skidorna på hyllan. Så de kan ändå bete sig ganska snyggt i en bana om man kastar in dem. Är det mycket färskvara i skikross? För det är ju såna extrema vinklar. Det måste vara svårt att liksom mysköra skikross. Ja, men det är svårt. Men alltså, speciellt om man ska hoppa in och köra en världscupbana. Mm. För de är byggd på ett sätt som du måste ha en viss hastighet för att du ska ta dig över hoppen och dubblar och hej och hå. Så åker man in och myskör, då får man ont överallt. Ja. Så att, jag tror säkert att jag hade kunnat klarat det idag. Men ja, nej, jag är inte sugen. Du är klar helt jag enkelt. Är klar. För er som har bott under en sten, säger de senaste 10 åren, det här är ju en meritlista som får de flesta att bli väldigt imponerande. Och jag måste fråga om du bara blickar tillbaka, för du la av 2019. Mm. Det är inte så fasigt länge sedan. Nej. Men har du fått någonstans tid att kunna njuta av det på ett annat sätt än när du kanske la av nu, när du förhoppningsvis är lite helare och lite mindre racehjärna så att säga? När du blickar på det du har åstadkommit, så vad är det som du känner som är det högst i din värld? Största prestationen och största njutbara ögonblicket? Nej, men det är ju många, många grejer som jag, alltså många bra minnen ifrån. Och framförallt de här siffrorna som står här. Men framförallt så är det total världscupen som jag är väldigt, väldigt stolt över. Och VM-guldet. Så de slåss väl lite mot varandra, men ändå totala världscupen, det var stort. För något som jag är sjukt imponerad över, det har ju kablar. Nu ska jag inte väcka några tråkiga minnen, men jag tänker på kvartsfinalen där i Sochi. Mm. En bana som du vann i. Varför tar du upp det? Ja, jag vet, förlåt. Det kommer sluta i något positivt. Vi är ovänner redan. Ja, redan. Nej, men jag tänker ju, det finns ju en anledning till att jag sitter här och du har den där meritlistan. Nickar han på en gång. Ja, tydligt. Kvartsfinalen där, du leder. Mm. Det är ett svinstort hopp. Mm. Olagligt stort i min värld. Det blir dramatik, folk faller och du är trea, tror jag, eller fyra och går inte vidare för att alla ligger med på magen. Det är väl en som hoppar kort och klarar det. Ja. Men att du någonstans samma säsong, för jag hade grävt ner mig i en källare, sagt, det här kommer jag aldrig förlåta någon för. Mm. Men du kliver tillbaka och vinner totala världscupen. Ja. Otroligt starkt att orka ladda om. Men det är väldigt stolt över den. Jag kommer ihåg det så väl också när jag gick typ igenom mixed zone och sen kom fram till, jag tror att det var Tommy som jag kom fram till, och då sa jag det att nu skiter vi det här och så åker vi att ta totala världscupen istället. Och så gjorde jag det. Det var så jävla mäktigt. Trodde du någonstans när du väl, och det där säger ju såklart i affekt liksom, att nu tar vi totala världscupen, för att man är ju superless. Du är liksom på andra sidan jorden, du har laddat för det här i hur många år som helst. Mm. Och så försvinner det så. Alltså att trodde du ändå någonstans att när du väl stod där med totala globen, det måste kännas sjukt overkligt, eller? Ja, men det var ju helt klart en jätterevansch. Faktiskt Sochi är ju någonting som jag fortfarande kan gräma över ganska mycket. Just att jag var sån jävla bra form. Och favorit, vann kvalet, jättestort. Var liksom en bana som passade mig så bra. Och sen så drar man
jävla blunder i sista hoppet. Så att, nej, det var mäktigt att ta den där totalen. Och sen också VM som du vinner på 2017, eller hur? Ja, exakt. Att ändå sluta som vinnare trots allt. För hade det tagit stopp efter Sochi, säg att du inte hade presterat på den nivån som du hade kapacitet till. Mm. Det hade varit deppigt. Mm. Du slutar ändå på ett sätt som, men här står det med guldmedaljen och här har du väl glömt Sochi för stunden i alla fall. Ja, verkligen. Men det var också väldigt emotionellt det där, den där medaljen. Det var så jäkla coolt just med Annas olycka innan och sen så kom jag tillbaka, körde några race. Och det som jag är mest stolt över, det är ju att jag kommer inte ihåg om det var en månad innan eller någonting sådär, så drog jag upp ryggen igen. Fick åka tillbaka till Åre. Tränade som fan med Jonas, fystränaren, och sjukgymnast. Var liksom uppe på 4 pass om dagen liksom, och bara körde. Mm. Och sen så tror jag fick ihop 3 skidpass, storslalompass liksom, innan jag åkte till VM. Och jag trodde ju inte själv på det, men det var coolt. Det var det. Verkligen. Vi kom ju också, ni såg en bild från Idre skymta förbi där ju du faktiskt också har vunnit. Och dit ska vi ju tävla i helgen och vi ska vara på plats dessutom. Men innan det blir dags för Idre så ska vi göra en bumper. Det blir dags för veckans världscup. Ja, veckans världscup alltså. Och vi ska bara kasta oss in med alpint till att börja med. Det här är några highlights från det som var i helgen. Federica Brignone vann ju Super-G:n. Ganska förvånande för många. Kille Jakobsen gränslade, tyvärr. Såg du racet? Mm, verkligen. Ett stökigt race i Wengen. Ja, det brukar ju bli ganska stökigt i Wengen. Ja. Så att det var ju ingen skräll att det blev stök. Nej. Men är trist att han gränslade. Alltså, jag hejar jämt så mycket på Kille. Alltså. Jag vill att han ska vinna. Jag har ju vinna varenda gång. Ja. Det unnar honom. Ja. Jag vet inte hur många jag har sagt det, men jag har så svårt att när man ser han åka. Nu är det ju år och dag sedan man själv åkte, eller försökte åka slalom med benskydd och fartsträckt och nummerlapp. Men jag kan fortfarande inte förstå hur man kan gå en så tight linje. Alltså att han åker så fruktansvärt fort och jag kan liksom inte sätta huvudet kring hur gör han ens? Kan du göra det? Du är ju ändå VM-medaljör. Ja, jag tror att du är inne på vad jag tänker också, det här att alltså när man åker själv, då försöker man ju åka bara så fort som möjligt hela tiden. Man jagar fart. Mm. För Krille blir det ju nästan tvärtom. Han måste liksom ta ett steg tillbaka. Han åker så in i helvete fort. Mm. Och sen så måste han bara backa tillbaka lite för att ta sig ner. Kunde du själv känna det i skikrossen? Att det handlade snarare om att bromsa smartast än att gasa fortast? Men det beror ju så mycket på banorna, såklart. Det finns ju vissa banor där det hopp som du flyger till månen. Mm. Då måste du dra en liten speedcheck och sånt där. Även i vissa starter för att komma ner liksom snabbt på baksidan av rullar och hej och hå. Så att, ja, det är ju såklart att det är en avvägning och taktiska grejer. Men det är ju inte som för Krille, det skulle jag inte vilja säga. Nej. Sen hade vi också Laragut Berami som ju för mig i alla fall lite överraskande pangade hem störtloppet när Goggia åkte ur kanonkulan som ju krossats så här långt. Brände ur. Gott vann. Största snackisen från helgen var ju ändå han som faktiskt vann i Wengen, Vincent Kriechmeier, som alltså missat träningarna på grund av ett positivt coronatest. Får trots det köra racet i Wengen under, och jag såg det var mycket clown-emojis på Instagram med FIS och Österrikes skidbund. De var väl inte så happy i publiken heller? Tänker du när de, jag vet inte vad det heter, den här stora publikplatsen, ja, när de kommer in innan Kärnenäs där, när det typ är 5000 personer står och buar. Ja. Inte helt lätt. Nej, men ändå mäktigt gjort av honom. Alltså att inte få några träningsåk, gå och vinna. Mm. Jäkligt coolt. Ja, men sen så får man ju tycka liksom så här, borde han ha fått åkt? Mm. Jag vet inte vad regelverket säger. Nej. Men, ja. Man ska ju ha genomfört det. Man slog upp grinden på en träning. Ja. Men det har jag inte ens tänkt på. Men ja, att under den, så att säga, det snacket ändå kliva in. Och utan, det är ganska långt åk. Ja. Minst sagt. Ja. Även om man säkert har åkt det där störtloppet många gånger innan. Ja.
Men jag vet ju, alltså, jag har åkt störtloppet i Åre 100 gånger. Men ställa mig på en tävling och inte fått ett genomåk innan, det är lite sketchy. Scary, alltså. Ja, och vängen då som är, vad är det, 4,5 kilometer långt? Det är ju som Åre ungefär. Några vänder upp och ner. Ja. Och sen slutligen då från den alpina cirkusen här helgen, så är det ju Lukas Bråten som sätter någon form av rekord när han då klättrar 28 platser på Pangahem-racet. Coolt. Helt osannolikt. Mm. Mäktigt. Men ändå kul ändå. Klart, jag tycker ju, jag hade ju velat sett Noel högst på den där pallen. Bara, framförallt när Krille åkte ut, ska jag säga. Tänkte, nu ska man bara damma hem där. Mm. Men ja, det är ändå kul när det blir sådana här spektakulära race. Att det kastas om. Ja, även om det... hur kan Rasoli hamna på pallen? Ja. Det är orimligt. Jo, men det är ju det som är kul. Alltså när det blir sådana här race. Och, alltså att se 3 stycken grabbar eller 3 stycken tjejer fighta som pallen hela tiden. Det är ju inte kul heller. Nej. Så att det måste ju ske sådana här saker också för att fler ska kolla på det och det blir liksom en snackis och intressant. Ja, så var det. Mm. Vi ska kika på vad som händer i helgen innan vi går över på skikross. För det är ju störtlopp och Super-G i Cortina och det är ju slalom och störtlopp i legendariska Kitzbühel. Har du varit i de krokarna någonting? Nej. Nej? Nej. Inga preferenser alls? Nej. Men om du... Om vi fick ställa dig här, vart hade du hävdat dig bäst, tror du? Eller vad hade du helst vilja göra? Hade du velat varit föråkare på Kitzbühels The Strife, störtloppet? Eller slängt in dig i ett final hit i Idre? Det är alltså Idre, alla dagar. Ja, det är så. Ja, ja, men alltså, Kitzbühel, nej. Aldrig i livet. Nej. Det är ju lite farträdd. Jag tyckte ju störtloppet i Funes var lite läskigt. Ja, det var ju 2. Ja. Men när man kollar på de här bilderna... Ja. Oklart om det kommer se ut så här i år. Jag har inte hört senaste nytt vad gäller restriktioner, men det här är ju mäktigt. Det är helt sjukt där. Ja. Och det är lite synd att jag inte har fått upplevt det där i skikrossen. Jag har inte riktigt den fanskaran. Vilket är största publikracet skulle du säga i skikross? Oj, svår fråga. Alltså vi hade ju ett race för en jäkla massa år sedan i Sankt Johann i Österrike. Mm. Som det var ett kvällsrace då. Mm. Backen ligger mitt i byn. Så att då kom det mycket folk. Det var coolt. Men så här från sidan då, varför tycker du att Kitzbühel är ett spännande race att kolla på helgen? Vi har ju inget svenskt deltagande ska sägas, för Felix Mosén är ju på rehabvägen. Ja, och det måste jag också säga, så jäkla trist. Alltså han var ju på gång, han hade farten, han är så jävla stark. Ja, sjukt trist. Ja. Men ja, Kitzbühel, det är ju alltså, det är ju legendarisk backe. Det är ju bara så. Mm. Även om man inte kanske följer skidåkning eller alpint generellt så och kollar just på den tävlingen. Det är ju mäktigt alltså. Ja, det är ju det. Jävligt coolt. Jag pratade med Felix här i förmiddags och han känns ju ändå positiv måste jag säga. Mm. För att just det här med avslutna knäskålscener är ju inte jätteroligt. Nej. Kan man ju säga av egen erfarenhet. Men kändes ändå så här, han gör ju det här i Innsbruck på hemmaplan då. Mm. Upplevde det som sjukt proffsigt, men det var ganska tufft nu liksom med rehabben och alltså redan nu så är man igång och liksom börjar köra och hoppades väl på att komma till Sverige någon gång där i början på februari. Mm. Så ändå glad i hågen även om situationen är sjukt trist. Jag hade ju såklart velat sett Felix här i Kisp, där tror han kunde hävda sig väldigt bra. Det här är ju tangan han har bemästrat på ett bra sätt flera gånger. Mm. Ja, men nu ska vi vidare till Nakiska i Kanada där det var svensk succé i skikross-tävlingarna. 2 stycken var det nämligen. Mm. Så här såg det ut dag 1. Mm. Dubbelt svenskt. Mäktigt. Ja. Alltså svensk skikross. Ja. Vad håller de på med? Nej, men jag kommer ihåg, det här, nu snackar vi nog 2000, kan det vara 15 eller 16. Och vi träffade dig och resten av det här gänget i SAS-FE. Jag kunde inte på förhand säga, Sandra förstod man ju, för hon var ju liksom en racehorse från start och hade ju redan då börjat hävda sig trots sin då ringa ålder, även nu, hon är inte särskilt gammal. Men att Erik Moberg är en kille som nu är uppe på 3 världscupvinster i karriären, vad är grejen? Du som kan sporten och framförallt känner honom så pass väl. Nej, men just det, alltså Moberg-bröderna, de är ju helt orädda, de är ju också 2 stycken som inte har kommit från en alpin bakgrund, vilket är jäkligt coolt att de lyckas svänga så pass bra utan att ha den bakgrunden. Jag trodde ju att
eller så länge jag åkt, att man var i alla fall tvungen att ha några år i bagaget av alpinism för att kunna bemästra alla banor. Men de har verkligen lyckats. Och jag tror ju att det har mycket med deras lekfullhet att göra. Att de har en sån jäkla skidglädje. Har haft det sedan de var barn liksom. Och är inte liftarna öppen, då går man ut på gården och så bygger man ett hopp och gör lite backflips och sådär. Så att de har otrolig lekfullhet och skidglädje, vilket har gynnat dem. För det som slår en när man såg framförallt dag ett när båda två var i stora finalen. I alpint så har det vissa att där kan det ju vara både 2 meter plus och du kan vara typ 1,70. Fortsatt så kan du ändå vinna en världscuptävling. Men när man ser Erik och David, och när man träffar dem i backen så är de är ju jäkligt starka och sådär. Men när man ser på tv och ser Ryan Reges, som hade ju lika gärna kunnat varit, liksom, mött Karelin i brottning. Alltså, hur kan de åka ifrån dem? Det borde för mig också vara omöjligt. Ja, men de är ju, jag vet ju i alla fall, Erik, han har ju hållit på med gymnastik. De har ju en sån jäkla kroppskontroll. Kan ju typ, alltså, man kan ju be dem att hoppa upp i taket och göra det där och det där, och de fixar det liksom. Och nu när de verkligen har tränat barmark och lyckats lägga på sig muskler på rätt ställe, så har det ju hänt någonting. Och det ser man ju på resultatlistan också. Och det blev ju dag två fortsatte i samma visa för Sandra Näslund, som gör en dubbelvinst. Vad ska stoppa henne? Ja, man vill inte jinxa det här. Nej, men verkligen inte. Vad tror du som känner henne väl? Vad händer i hennes huvud nu? Nu har de ju idrottävlingarna kvar. Tror du att hon känner positiva känslor inför ett kommande OS, eller börjar krypa på så här att jag kan inte förlora det här? Så väl känner hon inte Sandra. Nej. Så jag vet vad som försiggår in i huvudet. Vad tror du då? Ja, men jag tror att, alltså, hon är så cool just nu. Och det tycker jag man ser liksom i hennes åkning också. Hon, alltså de grejerna, eller den grejen hon har framförallt, det är ju, hon är ju världsbäst på starta. Hon är ju måste ju underlätta enormt. Är du alltid först ute i starten så är det ju svårt för folk att köra om. Sen så vinner hon ju kvalen också, så hon är ju åksnabbast liksom. Så att det finns liksom ingen som kan jämföra sig fartmässigt med henne just nu. Och jag tycker man kan se att hon verkligen har hittat hem på något vis och liksom trivs med sig själv liksom, både professionellt och privat, och ja, ser ut att må bra. Ja, det är receptet. Jag tror det. Ja. Tror det. Och det var ju också, nu har vi pratat om David och Sandra, men det var ju en fin laginsats, för det är ett litet gäng, men jäklar vad de presterar. Vi har ju dels David då, som var etta och åtta, Erik som var 4 och 7, Sandra dubbelvinst, och sen så Edebo som var 5, 7, och sen Elliot Barallo som var 24. För jag kommer ihåg redan för 2 år sedan när vi hade presskonferens och man såg så här, shit, det här är skikrosslandslaget. Om någon faller bort, vilket de gjorde i fjol, tänker man så här, nu är det kört, nu blir det inga pallplatser, men då steppar de andra upp. För innan har man ju pratat om det svenska laget haft en fördel i starten, att starttekniken var liksom ert signum, liksom, att ingen kan ta i starten. Men tiden har gått, folk har blivit bättre på att starta, men likväl så kan de ändå hävda sig. Vad kan du se från sidan som gör att ni fortfarande kan hålla ett visst försprång gentemot konkurrensen? Ja, men vi är ju ett bra förbund. Vi har ju hittat någonting som funkar, och det gjorde vi ganska tidigt tycker jag, när jag körde, att vi hittade bra samarbeten där vi kunde bygga banor hur vi ville, vi experimenterade med olika starter och olika liksom, så att vi har inte tränat liksom samma saker hela tiden. Sen har vi inte bara tränat skikross heller, utan vi kör ganska mycket käppar just för att hålla igång den här liksom svängteknikerna och allt det här. Ja, ställ en fråga till nu och glöm det bort. Ja, det är okej. Jag tycker det var svar på det. Ja. För att det är ju Idre i helgen, en backe du känner väl, även om man bygger om den titt som tätt. Jag skulle vilja säga att det är den coolaste skikrossbanan i världscupen i alla fall. Varför då? För att den har
sjukt många element, väldigt många features och sen är det just sista rakan som är alltså hårresande på alla sätt och vis, både för den som åker och för den som tittar. För även om du kommer in där på sista rakan och leder med 20 meter och du kommer tre bakom som har lite draft, då kan du vara fyran medan när du kommer i mål liksom. Hur håller man sig i schack där då? För jag hade ju armbågen hade ju per alltså reptilhjärna bara så här, när det ska sitta här och hur gör man för att hålla sig cool? För det är också någonting som även om jag har ett otroligt blygsamt junior SM guld i skikross, på otroligt låg nivå. Du är duktig du också. Tack. Ja. Vad heter det ute för? Vad skulle jag säga? Gäller ju bara att hålla sig till planen. Du vet ju. Men oftast, kan man hålla sig då? Det är trångt som tusan. Det är liksom det är sjukt mycket men det är ju också det du får ju det som är svårt med skikross. Ja. Det är ju liksom vi har ju sett många som kommer från alpint och så kommer de och kör ett kval i skikross och de kan gå och vinna kvalet liksom och vara skitsnabba. Mm. Och sen så kommer de till race och sen så blir de sist. Ja. Direkt. Mm. Och det är ju en speciell känsla att ligga i 80-90 blås med tre personer bredvid sig. Men det kommer ju med erfarenhet. Sen att Mobergbröderna har lyckats så bra så fort, det är coolt. För jag ska bara säga, det var inte för att skina som jag sa det där, men jag märkte på min första och enda tävling att så här, det här är ju inte alls alpint. Vilket jag trodde liksom att så här, det handlar om att hitta rätt linje liksom, och hitta fart och sånt där. Men just det faktum att, och även om du är först, alltså att höra klapper bakom. Man fick ju stresspåslag 4 miljarder på sådär. Ja, och sen är det ju, alltså det farligaste med skikross det är just att ligga så nära när man är precis bakom. För rör du liksom skidspetsarna med varandra, då kan det bli en tvål helt plötsligt under fötterna som bara, kan bli så här. Så det kommer ju också med erfarenhet hur man ska hantera det där. Vad får man för pengar hem med Trace Idre? Vad är det i prispengar? Ja, nu vet jag inte. Det var väl en hundring ungefär. Någonting sånt, kanske. Inte fyskam? Nej, det är jättebra. För nu ska du köra 2 dagar där uppe. Mm. Hur pallar man finalheatet på dag 2? Jag har varit... undrar om det var sist jag körde i Idre eller om det var näst sista. Då körde jag finaler båda dagarna. Mm. Och så skidtrött, alltså inte skidtrött, men alltså fysiskt trött av skidåkning har jag nog aldrig varit. Nej. Faktiskt. Jag kommer ihåg när jag gick i mål och vi fyra grabbar, vi bara ligger ner. Alltså vi orkar inte stå upp längre. Mm. Nu är det klart. Ja. Så det är en väldigt jobbig bana. Där. Också en sån där grej man har reflekterat över. Det är oftast mycket liksom så att man liksom fistbumpar efter racet. Mm. Det är sällan någon är riktigt arg. Det känns ändå som en code of conduct som ändå håller ganska bra. Att även om du har liksom satt skidan i låret på din kompis av misstag så är det ändå ganska high spirits. Jo, men det är det. Det händer inte att ni går och alltså, tugglar på varandra bakom tältet. Det har hänt ofta att jag har blivit sur kanske en eller två gånger. Någon har blivit sur på mig kanske flera gånger. Det vet jag inte. Men, men det är ingen som har sökt upp det i Vallatrailen efteråt? Och nej, men ofta så löser det sig efter 10 minuter, en kvart liksom. Mm. Så man kan stå och skrika på varandra lite och det är... Alltså, alla vill ju vinna, alla vill ju göra sitt bästa och sen så är det någon som gör en liten knuff eller gör så att man inte vinner, då blir man ju sur och då, man går ju inte direkt till sig själv och bara, det var mitt fel. Det är ju någon annans fel hela tiden. Ja. Så att, har du någon så här arch enemy som du har så här, din största fiende som tycker att den här är ett riktigt as, usch. Häng ut dem. Det här på svenska, han kommer inte förstå. Ja, det är väl allihopa. Nej, det är det väl inte. Men någon som kör fult spel liksom? Jag kan inte säga att det är någon som kör något fult spel. Nej. Så. Besvikelse? Alltså, ja. Försvann det liksom? För man eller är det för att... Alltså, ja, nej, jag tycker inte själv jag har gjort så jäkla mycket fult spel heller. Men det är väl... man vill ju inte bli slagen av tyskar. Liksom. Bara generellt. Ja, det är ju inget kul. Vi ska ta och kolla på när det är race i helgen. Så vi ska få sändningstider i bild både för alpint och skikross. Idre Fjäll. Och sen så ska vi också kika på, det är ju OS runt knuten.
Så ni har även tiden där. Så redan nu kan jag göra en liten anteckning i era telefoner att nu är det upp och hoppa där. Inte minst i Peking när det är 07.00 som finalen går. Inte missa det. Alpin ska vi också få när det är dags för det. Och då är det redan i helgen då. Med Cortina d'Ampezzo i helgen. Och sen då på tisdagen borde det bli då. Så är det Kronplats. Och sen även Garmisch-Partenkirchen. Kitzbühel kanske vi också har här också. För här är jag. Jajamensan. Startloppet 21-22. Det är snack om att man ska flytta slalomen till lördagen på grund av väder. Mm. Tänka sig. Och sen då så är det klassiska sladdning där på tisdagen. Så ser alltså schemat ut. Det blir dags för FIS Predictor Challenge. Och det är bara att ta av sig den finaste av hattar och gratulera Chaxel. Som är tillika är vår produktionsmästare. Han vinner även den här FIS Predictor Challenge-veckan. Är det inside jobb? Ja, man kan tro det. Det är roligt. Ja, du mötte ju han här ute. Ja. Är han kort eller lång? Vem av dem? Den långa. Jaha, den långa. Ja, då är han lång. Han är lång. Ja, ja. För det roliga är att oavsett slalomrace tippar han alltid Ramon Senhoysen eftersom han är med i 200 cm plus-klubben. Ah, det är stort. Måste heja på sina egna. Exakt. Och trots det, så, Ramon har inte varit stekhet, men det är onekligen Chaxel. Som ju då skaffar sig ytterligare då en lapp i... vad heter det? Man rullar i ett lottohjul. Tombola heter det. Tombola. För det är ju nämligen det här man kan vinna, bland annat. Så det har alltså då Axel två chanser att vinna. Och som sagt, var inte ledsna ni som har vunnit men inte har blivit upplästa här. Det kommer ju en lottillfälle där vi ska dra vinnaren då till att få sitta där i Åre under världskuppen i Åre i en helt egen fjällsoffa med tre av sina kompisar och kika på racet. Det kommer vi återkomma till i kanske nästa avsnitt när det är dags att dra vinnaren. Vi ska även påminna användaren OP. Du vann ju en elsparkcykel från Xiaomi som du inte hört av dig. Så OP. Jag kan ta den. Ja, du kan ta den, ja. Mm. Det är en värsting alltså. Den står här någonstans. Vi ska få klämma och känna på den här. Om inte OP vill ha den, då är den nära till hans. Då tar jag den. Dessutom så har vi ytterligare en tävling från just Xiaomi som också är med och är kompis i det här programmet. Den här veckan kan du vinna, tada, en airfryer. Och efter mina usla klyftpotatser som jag gjorde i ugnen igår. Då måste du ha en sån. Jag är jäkligt sugen. Det ni ska göra är det här. Ni ska nämligen tippa vilka som kommer topp tre i dam- och herrklassen på lördagens race i Idre. Kan du vinna en sån här rackare? Jag tänker, som expert, kommentator och expert, kan du bara kasta ur dig tre snabba namn på herr och dam? Vi ska se att Fanny Smith kommer inte köra Idre, för hon har ont i knät flest idag. Mhm. All right. Ingen fara för OS, säger hon, men Idre blir det inte. Men om du får liksom känna efter det i maggen, vilka tror du kan hävda sig bäst i Idre? Om du får lägga ut tre namn. Jag börjar väl med damerna, det känns ganska enkelt. Mm. Alltså Sandra, ja. Etta, såklart. Ja. Det är... Mycket talar för dig. Ja, och hon har vunnit där förut. Ja. Hon vet exakt vad hon ska göra. Fortsatt hungrig. Ja. Ja. Ja, men det tror jag verkligen. Hon stormtrivs, och speciellt att vara på hemmaplan. Marielle Thompson, tror jag. Hon duktig glidare. Har bra fart under skidan när det går rakt fram. Så hon blir tvåa. Sen så slänger jag väl in någon... fransyska kanske. Mm-hmm. Tänker du på Bartel eller på... Berger Zapatel, tror jag. Och herrarna? Jag tror det är Erik Mobergs tur att vinna. Bronsmedaljören från i fjol. Han har ju visat sig vara väldigt snabb i den där banan. Och är ju smidig som en katt över den här dragonbacken som brukar vara på slutet. Så jag tror att han kommer att ta hem den. Sen så tror jag att det kanske Alex Fiva kommer att vara med och slåss. Rutinerad räv. Ja. Och sen så... Jag säger David. Ja. Det låter jättebra. Jag kommer bara tänka på det. Claes, nu får du vara med på noterna här. För på tal om smidig som en katt. Mm. Det händer ju en sak i Nakiska som vi måste bara kika på och du förklara. För han körde semifinalen.
vurpa det där, det var ihopslag. Sen såg det ut så här på start. Erik alltså, som ni kanske ser, den röda västen. Och nog för att den är en bit med muskler, men det där ser ju lite over the top ut. Ja, han ser ut som en cylinder. Förklara, vad är det som har hänt här egentligen? Men hans airbag. Vi har ju ett ryggskydd på oss som är en väst. Och med en liten dator i sig. Och den har ju acceleratorer och bla bla bla, vad allt det nu heter. Så att den löser ut och liksom exploderar. Så du blir väldigt stor här och får även liksom små korvar på höften som ska skydda mot fall. Så. Mm. Så den har löst ut, men inte, vad säger man? Den har inte blåst sig tillbaka. Exakt, för den ja. ska först bli stor, ja. Och sen ska den här pysa ut då. Ja, och sist, alltså, när jag hade en sån där, då sa de i alla fall att den, ja, men efter 20-30 sekunder, då ska den gå tillbaka till normalläge. Mm. Och sen så byter man bara den här patronen som är där i och stoppar in ny sån, så är det bara ready to go. Men det gjorde det inte här. Någonting har ju hänt. Hade det varit jag så hade det väl bara knivar han eller någonting, bort med luften. Jag vet inte varför de inte gjorde någonting. Vad tror du de kände? Jag vet inte om han var tvåa eller om han till och med var nästan... Eller så ville han känna sig lite stor bara. Ja, precis. Jag menar, hur mycket gör det här? För han var ju inte sist ut här. Nej. Alltså, det är ett ganska stort vindfång, tänker jag. Faktiskt för mig, jag har aldrig... Poppat den? Nej, aldrig. Så att... Jag har liksom bara poppat den i vardagsrummet typ när jag har stått så. Fredag kväll. Den blir... Ja, alltid. alltid. så att det blir ju sjukt stor. Ja. Det blir ju... Jag kan ju tänka mig om man ska dämpa och gå ner så lär den där stöta emot. Liksom. Så att coolt att han körde på. Men... Verkligen. Hatten av till det. Mm. Vi ska ta och gå vidare. Det blir dags för Svenskollen. Vi ska börja med den smått legendariska Skistar Winter Games Vemdalen, eller Vemdalsslalom som vi känner det till som, och Klövsjösvängen. Mm. Vi var på plats och här ska ni få lite smakprov hur det såg ut. En fantastisk helg. Jag tror att det var typ 600 ungdomar som körde slalom och storslalom. Och det har ju ändrats, för när vi körde så körde man ju Hovdebacken i Vemdalen. En väldigt tuff backe, i alla fall för mig som 14-åring. Jag vet inte hur du minns just det racet. Det är en tuff backe. Jag kommer ihåg också en gång när jag åkte från Funäsdalen en morgon och pappa hade kollat fel på besiktningstiden. Så när jag kom dit, då var precis besiktningen klar, så jag fick inte besikta och så skulle jag kasta mig ut i det där hanget. Det gick jättedåligt. Ja, också så här, första tävlingen på året. Ja, exakt. Så att jag tyckte att det är bra att man har flyttat till lite enklare backe. Och jag kommer ihåg, vi hade också uttagningar till Topolino, minns jag, så här, första racet. Det är också borta, vilket känns lite mer... Det var mycket tårar. Mm, verkligen. Är det så här det ska vara? Det är sämst! Och man då som inlandsåkare tävlades för Mora och kanske hade varit några vänner på Juvas. Och så kommer... ja, ändå Gopsus. Alltid Gopsus. Den var inte så... Ja, det var inte hur många veckor vi hade haft då. Men så kom åkare som kanske hade lite fler veckor i Österrike och själv hade och bara... Mm. Så jämnade ut ett USM. Men där och då så kändes det tungt att vara 10 sekunder efter Carl-Philip Öster. Vad har du för minnen från de här tävlingarna? Utöver att nu var sent i besiktningen. Ja, nej, men jag har också en väldigt skön bild på mig själv, Johan Peter Holmner och Nils Högbom när vi stod på pallen i Klövsjösvängen för, jag vet inte, när det var ens. Vi såg väldigt, väldigt unga ut i alla fall.
Den bilden borde inte visas någon mer. Ja, får lyfta fram den. Det har ju körts en del i Europa Cup också, eftersom en av våra mest trogna tittare, Max Keife, sa: ni måste berätta om alla Europa Cup-race. Så gör vi ett litet försök. För vi ska nämligen säga wow och hurra till Jonna Lutman, som ju faktiskt klättrade då. Hon körde sitt andra och sitt tredje Europa Cup-störtlopp i karriären. Klättrade från rankingplats typ 830 till 113. Coolt. Så att hon är på G. Hon säger att de blir allt mer bekväm med de långa skidorna. Så nu handlar det bara om att göra den här resan från att åka bra och avslampat på träning till att göra det på tävling. Och det är ju det som är det svåra. Vad är det svåra i det, så att säga? Om du utgår från din egen karriär. Det är ju anspänningen liksom, och det blir... Även hur bra du kan försöka simulera liksom race mode genom att ta av dig alla stora kläder och köra i fortress och göra det, så blir det ju inte alls samma sak som när du står i en världscup. Det är liksom banderoller här och där, och det är massa funktionärer, och det är, ja, du förstår. Så att det är en annan grej. Lisa Nyberg var också med och körde störtloppet där. Tog sina första Europacup-poäng i just störtloppdisciplinen. Och de fortsatte med storslam där Sara Rask var bästa svenska med en 14 plats. Dessutom Olle Sundin, 5-8 i Europacup-störtloppet i Tarvisio. Har tagit ett litet steg tillbaka i och med Felix bortfall då. Så regroupar han lite igen. Behåller sin ranking och sina poäng inte minst. Så att även bra jobbat till... Kör han själv? Nej, då är Johan Hagberg i den här tävlingen då. Johan Hagberg... Zach Monsén och Filip Steinvall var det som. Cool. Och Hagberg precis utanför poängen, så att de är på G. Men ändå skönt, tänker jag, att också lätt att bli tjukt när man då står på starter och Felix går omkull och är skadad. Det blir ju mycket drama kring det. Ja. Att ändå kunna kliva på hösten och ändå prestera topp 8 resultat och topp 5 resultat i Europacupen. Ja, det är grymt. Bra jobbat. Bra jobbat dessutom. Vi ska ta och påminna oss om att det är ett OS som är i antågande i Beijing. Och jag menar, för din del måste det ju ändå varit skönt att kunna vart på ett OS som det brukar vara. Mm. Inga coronarestriktioner, utan ändå kunna vara med och gick i invigningsgrejen också. Nej. Har du varit i något av våren? Jo, nej. Ja. Nej, det var jag inte. Jag var på, vad säger man, avslutningen. Ja, du var på avslutningen. Ja. Så att våra race gick ju ganska sent, ja, var jag för mig. Så att det var inte rimligt för oss att åka dit så tidigt. Det här är de uttagna skikrossåkarna till Beijing. Dina tankar så här... De har alltså två race kvar innan det är dags. Mm. Vilka förhoppningar har du på det här gänget? Nej, men alltså, jag tror ju att Sandra är ju typ Sveriges största hopp att ta en guldmedalj hem till Sverige. Så att det är svårt. Alltså, jag vill inte ens föreställa vad som försiggår in i Sandras huvud, och speciellt i det som hände henne förra OS:et när hon blev 4. Så att även hur bra form hon än är i, och hon har vunnit typ alla tävlingar som går att vinna nu. Så allting kan ju hända. Så att ja, jag hoppas verkligen att hon ska ta den här medaljen nu. Eller guldet. Bra. Rättelse. Ja, guldet. För jag tänker, för oftast de alpina tävlingarna så körs det oftast i backen, om man aldrig har kört en VC. Nu ser det visserligen ganska tuff ut, så jag kan tänka mig att de stora favoriterna, åtminstone de flesta av dem, kommer ändå palla för trycket. Och det kommer vara ett namnkunnigt namn som är högst upp. Hur är det i skikross då? Är OS en tävling där verkligen det kan kastas om, eller är det oftast favoriterna som står pall? Nej, det brukar väl vara de som är i toppen som vinner liksom. Det brukar inte vara såna jättehopp. Sen har vi ju, alltså Sandra har ju vunnit in den banan redan, så att hon vet ju exakt vad hon ska göra. Exakt. Sen är det ju bara att försöka göra det också. Men det såg ju väldigt bra ut sist när hon körde det. Alpinerna är ju inte helt klara, hoppas vi innerligt, att de inte är helt klara med uttagningen. Det är förstås ett frågetecken där på bild. Men det senaste tillskottet av Hilma Löfblom som blir uttagen här på tisdagen. Men förhoppningsvis då ett namn till, minst. Eftersom vi har tävlingar kvar, så håller vi tummarna för det. Kul. Det var allt vi hade den här veckan för Fjällstugans räkning. Vi säger stort tack, Viktor, för att du kom hit. Tack. Vi ser fram emot att lyssna på dig på världscupavslutningen i Leysonas, eller hur? Ja, och en till tävling någonstans i Österrike tror jag det var.
Bra. Bra koll, va? Vi får kolla kalendern tills dess. Ja. Återigen, tack för att du kom. Tack. Tack för att ni har tittat. Vi ses... Och just det, vi kommer sända live från... inte live, vi kommer sända ifrån Idre. Så kommer det bli lite uppdateringar, så häng med där, vet jag. Ha det så bra, så hörs vi. Auf Wiedersehen. Hej.